Upp till 913 hästar. John Deere har släppt bilder på sina nya modeller i 9RX-serien. De kraftfullaste traktorerna de någonsin tillverkat. Här är de. Här kommer något av det ballaste man kan se i traktorväg. John Deeres 9RX-serie utökas med modellerna 9RX 710, 770 och 830. Och nu snackar vi rejäla pjäser. Toppdraken har en maxeffekt på 913 hästar. Traktorerna ska enligt John Deere vara väl anpassade för den europeiska marknaden. Fordonsbredden är mindre än 3 meter, men innanför skalet ryms vad företaget beskriver som en makalös dragkraft, förhöjd förarkomfort och den senaste precisionstekniken för lantbruk. Under huven på den nya 9RX-modellerna sitter JD18X-motorn på 18 liter. Den ger alltså en motoreffekt på upp till 913 hästkrafter och ett vridmoment på upp till 4234 Nm på den största modellen. Trots det ska bränsleförbrukningen enligt John Deere vara låg. Motorn ska också fullt ut uppfylla miljösteg 5-bestämmelserna utan inblandning av AdBlue. Den nya växellådan E21, en fullt mekanisk powershift-låda, ska enligt John Deere ge exceptionell körkomfort. 21 växlar ska göra det lätt att hitta rätt hastighet för olika uppgifter. Nya bandställ och en maximal viktbelastning på 38 100 kg ska säkra att både kraft och vridmoment effektivt överförs till marken. Trots att den större motoreffekten på 9RX kräver ett större fordon, bibehålls ett marktryck som är jämförbart med de mindre 9RX-modellerna. Enligt den svenska återförsäljaren Green Deere kommer vi med största sannolikhet kunna se de här bjässarna på svensk mark redan till hösten, då de första förseriemaskinerna ska visas i fält om det går som tänkt.